allihopa och välkomna till en ny video här på vår kanal. Nu ska vi gå och hämta hästarna. Idag är midsommar, by the way, jag glömde säga det. Och vi ska rida en lång ritt. Hur lång tid tog det? 2,5 timme. Så att vi är ute länge. Så det ska bli jättekul. Vi äter lite Calypto-glass här, vi med lite vätska. Och ja, det blir kul. Är det här blommor? Det är blommor. Hej gumman! Du har stängt av dig huvan. Varför gör du det? Hej gumman! Gud vad smal du såg ut ändå. För att vara på bete. Men du, alltså jag säger du ska inte ta av dig flughuvan. Blir det sådär? Hon ska vara i svansen. Aj! Tack! Hon känns lugn idag, så det är bra. Eller? Du ser i alla fall rätt lugn ut. Ja, här du. Så. Så. Jag har tagit in Nejlika. Ljuset förstörs av den där. Men jag tänkte faktiskt testa en ny grimma på henne. Som jag hittade hemma. Alma, om du ser den här. Jag fick med den av er. Gamla ägarna. Den var så jävla snygg. Så att nu ska vi byta grimma. Hon har lädergrimman av någon anledning. Det är egentligen tävlingsgrimma liksom. Och transportgrimma. Titta vad snyggt. Det var ju jättefint. Titta, så snyggt. Nu ska jag få isa blommor i svansen. Den är lika fin i pannluggen. Och svansen. Let's go! Nervös. Been friends since 1995. Moved away, but you're still in my heart, yeah. Call you up, how you been? Can we play and rewind? Yeah, those are the guys you choose. They don't care, no, like I do. I've been waiting on you. On, yeah. Yeah, you're making me confused.
bäst. Du är bäst. Det här var hennes lugna galopp. Så där med huvudet att hon drar ner gör hon bara nu när hon inte har muskler. För det är jobbigt att samla sig, så jag låter henne göra. Att jag skulle kunna sitta så här på min häst igen, det trodde jag fan typ aldrig. Det är helt sjukt. Ja, men alltså titta, jag sitter ju så här. Alltså jag är helt... Så här kunde jag sitta förut på henne. Och det kan jag igen. Vi ridit. Hon var så duktig. Du var så duktig. Vi galopperade. Och du var jätteglad. Nu ska vi in och äta jordgubbar. Och grädde. Jag tänkte att duscha henne, men hon var inte så sugen på det här. Vänta, ett steg. Hur länge den legat så? Nu är du duschad. Men vad det där är bara bäst. Så har ju fixat julgubbar. Så vi sitter och äter julgubbar och sprutgrädde. Så jävla gott. Och nu ska jag bara ner och sätta in en lite smak. För den har stått. Den ska stå och jäsa. Svälla heter det. Så hon ska få den nu.